God morgon. Och välkomna till Chennai i Indien. Och i denna videon så ska jag ju resa upp till Calcutta med ett tåg här. Och jag har beställt första klass som jag sagt i tidigare videor. Så ja, det blir intressant. Det är väldigt mycket folk här. Så jag ska hitta min man. Så ska jag se om jag kan köpa någonting snacks. Så kör vi en lång tågresa. En 25 timmars tågresa. Så häng med. Det får ni inte missa. Häng med på... Det kanske blir min livsresa. Eller så blir det något annat. Så häng med. Yeah. You more than us? Yes. No, it's okay. Perfect. It's okay. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Have a great day. Så där, jag blev en kopi av min glad försäljare. Och så köpte jag lite chokladbiskuit. Så skål. Då försöker vi hitta vårt tåg. Hitta min vagn här. Så vi bara se vart jag ska sova eller vart min hytta. Så vi går in här och ser hur det ser ut. Så ja. Ingen aning om det står namn någonstans. Så, då har jag hittat min rätta. Så, här är mitt krypin för de närmaste 25 timmarna. Helt okej, va? Undrar jag, hoppas jag får det för mig själv. Ja, vi får se. Men här är jag. Det finns några restaurangvagn så ut som man får det där. Men det var någon som kom in och gjorde en matbeställning. Så det blir kyckling till lunch. Men klockan är bara typ 9 nu så det får nog vi nog vänta med. Men ja, så här ser det ut helt enkelt. I första klass. Men det är AC. Ja. Helt okej. Ska se hur det ser ut utanför då. Ja.
så, då har vi fått lite mat här. Jag vet inte var åt ris. Och sen var vi mot här. Någon, ja, vet inte. Ja, någon kyckling. Och berättar då. Ja. Ja. Och så har vi fått något sånt där. Ja, smaklig måltid. Så, då har jag varit på tåget i 7 timmar. Ja, vad har jag gjort? Jag har ätit lite, druckit lite. Gått på toa. Ja, det hände inte så jättemycket här. Så, ja. Det... Får se hur de närmaste 20 timmarna är då. Så, ja. Det är bara att se om det händer något. Ja. Ha det bra. Så blir det en liten chai. Skål.
två stopp kvar nu. Så, ja. Ja. Händer inte mycket här i alla fall. Det är väldigt chill här. Så, ja. Soligt. Det är lite kallare här än någon har varit på de andra ställena. Så, då kommer vi fram till Calcutta. Ska vi gå ut här, ska vi se hur det går. Väldigt mycket folk, så jag väntar nog lite, tror jag. Så, ja. Men vi är i Calcutta nu i alla fall. 28 timmar tog det. 28 timmar. Drygt. Så 28 timmar har jag upplevt här. I den här hytten. Med några rumskompisar här. Det har varit två olika. En var pratklad och en var inte jättepratklad, så, men väldigt trevliga. Men nu ska vi försöka ta oss ut härifrån. Ska vi se hur det går, ja. Dimbo! Så, men då har jag kommit ut härifrån. Så, ja. Det var denna lilla resa i Indien. Nu har jag tagit mig från södra Indien till norra delarna, ganska nära Bangladesh. Så, ja, men jag ska väl tacka för mig. Hoppas ni har orkat kolla igenom hela vloggen eller videon. Så, ja, glöm inte vart ni hittar mig. Andreas Reseström, YouTube. Så, vi ses i nästa video. Jag tror i nästa video blir vad man får för 1000 kronor i Indien. Den lilla serien jag har kört några gånger. Så där får ni inte missa. Men glöm inte att likea, följa. Så ses vi nästa gång. Någonstans. Ja, i Indien ser vi. Förmodligen i Calcutta. Ha det bra till dess. Ciao!